Universal Studio. Mamma mia, mi era amore. Artisten nummer ett.
in on you. Number 10, from Södertälje, south of Stockholm.
söder är glada led. Hammarby, Hammarby. Känner du för det så gata med. Men vi är vårt hem. Hammarby, Hammarby. Alla som kan lägger på en rem. För gamla Bayern Hammarby. Ja! Bayern Hammarby. Fotboll är vårt spel. Sankt Eriksgruppen 62. Underbart! Vi är en del på det hörsel. Oh!